Nej! Men hur kan det gå in? Åh, nästan likadan logga. Dogga kentsk. Bajs nu från Chicken Bits Bacon. Du är röd, Danny. Styr alla. Yes, det stämmer. Timmy Grön och Figglas Figberg är gul. Jajamän. Så nu ska vi se till att... Alltså, vi, länge sedan vi fick en riktig spelvinst med Chicken Bits. Det är ofta de lämnar matcherna för att vi är dåliga och sånt där. Ja, men precis. Figglas sparar energi i alla fall. Han bara går. Figgen är som ett barn när man säger till honom så spring inte slut på din spelare, du ska gå. Oj. Oh, det är någon som har blått här. Akta dig för honom nu. Ja, det är du som är det största laget, Annie, så att akta du dig. Jag pratar med honom. Och där, Figgen möter. Nej, Figgen bara går i djupet. Du är mittfältare, fatta det. Jag har kommit på en bra grej. Det är att täcka boll. Det är, vad är det, LT? Ja. Så om man får någon i ryggen så täcker han bollen lite mer effektivt. Vänd inåt i mitten. Ja, där. Då däckar han med det här sen i mitten. Jag ska säga. Jag kan leka lite. Åh, vad dåligt av mig. Har han bröst? Avbrytning. Oj, oj, oj. What? Spelar vidare. Ja, men vad händer här? Wow, vilken rytning! Sätt den! Fy fan, alltså vad han har jobbat. Ja, det var ett riktigt ballt att bara glidtackla med sulan före dessutom och ta bollen. Och sen bara stänka dit den som en och annan. Nu kommer han med blått hår igen här. Den nya vloggaren från Splay. Den nya stjärnan. De har ett helt gäng, det är Marcus Martinez. Veckans tastemaker. De har två likadana där, ja. Ja. Veckans Splay-stjärna varje vecka. På Instagram. Ja, han är med där igen. Ja, det är dåligt av mig. Aj. Han kom så långt bort. Ja, men... Han var ju tre spelare emellan till slut. Inte bara gå djupare utan vara lite mer spelbara liksom. Åh, jag släppte dig till då! Nej, nu har du skjutit! Fan! Och så kan man inte göra något skit åt dig. Ja, det är ingen katastrofal start här. Vi har ju haft bäst läge. Jag är med längst fram. Med en i mitten. Ja, för tillbaka igen. Men för helvete! Varför spelar vi ens det här spelet? Bra, och så... Figglas blir lätt upprörd. Ja, gå in i straffområdet med dig, Figgen. Vi vill ha din långa panna här inne. Makun! Kommer den. Nej, jag trodde inte att såg inte Timpo i mitten. Nej, han inte. Jag trodde den skulle gå över alla spelarna som dimpa ner där. Helt perfekt i mig. Ja, då har vi den då. Första. Bra där. Jag är med! Han har med sig den! Figgen! Han ska för fan få straff där! What the fuck? På riktigt? Jag trodde jag skulle få någonting för den situationen. Är det stress i det långa laget här? Kent eller vad de hette? Är det Kurt Gunder eller något sånt? Fan, nu känner vi pressen nu alla som tittar att det är... Alltså, är han så satans snabb? Nej, det är inte sant! Jag kände det. Ja, men han lägger ju sig ner ett halvår efter. Han har... Helvete. Ja, då får vi vara reda då. Ja, reda med kuken! Vilken räddning från han. Ser ut som en jävla sopborste på huvudet. Väck med den! Bra då! Det är Timpo nere med sin näsa. Håll i den! Vänd inåt! Och så släpper du. Kolla. Mannen som kunde tala med fotbollsspelare, Tim. Fan, han ser offside. Offside, va? Ah, vad synd! Men så, men om man vänder inåt i mitten så skapar man lite yta till sen till att släppa liksom. Ja. Går man åt samma håll så blir det helt igentäppt. Coach Rosales. Fan. Ni måste vända in på mitten. Ja, det var en hoppfull första halvlek från Chicky Bits. Ja. Alltså. Håller vi koncentrationen uppe nu då? Ja, det... Jag går ner här nu till Nicka Veka. Har du Figgen? Nej, du måste rensa bara. Tjonga bara. Här ska den väck. Väck med den bara.
Väck med den, väck med den! Nej, men vad fan. Han stackars blåhåriga, han blev... Han blev platt. Trippelpenetrerad. Vi kommer ner och möter. Hallå? Ja, vänta, jag ska bara hitta spelare här. Nej! Kom igen nu, Chickybits BK! Bra brytning! Nej, men så snubblar han bara över den. Det har varit exemplariskt försvarsspel hela matchen här. Mycket bra brytningar. Väck med han, var där. Figgen, vi är med. Lägg den på djupet. Ta ner den. Bra där! Jag måste... Nej, jag är inte med! Jag hinner inte fram. Nu bara kan du leka med han i. Ja, men Var han ingen kraft i det? Jag har varit helt ren, ditt jävla sopa. Fan kan du skjuta där? Steven! Oh! Nej! Vad fan? Det ska vara hårt. Nu måste du ta i. Fan ska jag kunna bli med om man inte får på hår? Bra brytelse! Vad är det? Nej, alltså så jävla oförtjänt! Det där är så gång inte lagligt. Nej, man är syskon. Men igen. Aj, vad synd! Hur fan kan han få tag på den? Varenda grej! Så är det en jävla tånagel i vägen. Ut med målvakt! Vänta. Nej, det är för sent, mannen. Hur fan kan du trycka ut honom? Ja, men då bara chippar han över en ju. Nej, du kan släppa knappen också. Om man... Båda har nummer 10. Alltså, vilka jävla töntar. Åh, ja. Kom då! Japp, kom här! Här vill jag ha det här, rain, lär du med du! Ställ honom och säg det. Asså! Nej! Var fan fick de luft ifrån? Tim? Men... Synd. Såklart att man inte har flyt i någon sån situation. Bra. Ja. Har vi den att nicka upp? Tim. Steven är med. Jag ser. Vad lång det blev! Som flickan sa. Ballong den klev. Piss! Fucking glider honom nu. När han springer igenom att... Gliden! Aj! Givet. Halder givet. Tror jag vänster för han gick höger sist. Fick en du kuta mot mål nu och ta bort bollen? Ja. Nej, fan också! Alltså vilket jävla förfall! Rosales sätter fart! Skåmer skottet! Var det en passning eller vad var det? Det kommer gubben! Någon kommer möta honom. Alltså! Upp med den röda, nej då! Slå in det, kommer Timpo. Med. Kukmatch! Ja, då kör vi en match till och så får vi se om jag kan förlora med kanske 3-0 bara. Nej, vi spelar i alla fall hemma. Ja, äntligen är vi på hemmaplan. Det känns fan som att jag kan vinna om man inte spelar på hemmaplan. Team, du kontrollerar alla. Har du koll på? Ja, nu är jag röd. Du. Ej, bara går ut. Så gör vi. Då vill jag ha bort den här. Ingen som tar ner på bröstet, tack. Bra. Figgen. Oj, vad hände där? Okej. Okay. Det var Rosales med. Däckan är rent åbanorna. Lite tidigt. Bra den.
Åh! Får tillbaks den. Eww! Okej. Okay. Överfallen av två. Lite DPS här på gräsmattan. Matta. Ja, bra. Tillbaka här till här. Nej, det var precis. Fan också! Oj, oj, oj. Steven är stark, Steven är stark! Han är jobbar alltså. Han jobbar spela. Så gott han kan. Spela, spela. Nej, men så bara fastnar han i sån jävla köttmur. Oh, vackert. Jag har med dig i mitten. Oh! Det var det sämsta skottet jag någonsin har sett! Jag trodde det var en pass. Det var det Mattis, det var Mattis. Sjunk ner med din spelarfigen. Det gick upp skott! Får vi lina hurra? Ja, ja visst, nu är vi farliga i chickibits va? Barbecuesåsen är framme, vi är redo att käka. Det blir gillet som får ta... Gillea! Oh! Oh! Är du med ut på kanten här igen då, gillet? Steven möter. Fick han. Skott! Åh, oh, bra där! Snart sitter den nu, mina små kycklingbitar. Oj, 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 Benitez. Slå den till Steven här. Ja, men akt, släpp mig. Nu är det gillet. Åh, oh, den är offside, Danny. Du måste ju för fan säga att han är offside. De lyfter ju direkt. Jävla amatör. Går de ut. Oh, Steven är stark! Oh, jag tror Steven är alltså till vardags. Nej! Usch! Steven har ju Navy Seal till vardags. Åh, oh, så innan man inte ens vända upp för när en äckel i ryggen på en. Kom hit, jag har pratat med dig fyra gånger innan. Hej, oh. Rosas bara gumpar iväg. Kom, jag har pratat med dig också första gången nu. Hej, domaren, vad är det gjort för något? Det där var ju ingenting, du nuddar inte ens än. Eller hur? Oh! Nej! Aj, aj. Men hur kan det gå in? Men titta! Är det sant eller? Vad fan ska vi göra då? Det var alltså Silent Killer! Nej, så för helvete, precis innan det tar slut och sådär. Nu så, Steven! Nej, så kommer vilken han! Vilken hänselse han drar på, alltså. Helt jävla sjukt. Skjut, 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 skjut! Är det hörna, eller? Jag vet inte. Så där dålig skott kan det inte bli av sig själv. Silent Killer, aka Waze. Det är gillet som får ta den här igen då. Ja, det låter bra. Hallå! Figgen, nicka in den. Krocka med Steven. Åh! Oh! What the fuck? Ah, tycker det är så jäkla svårt att placera sig där. Oh! Men, skojar du? Det är inte ens till handen ska gå! Det känns ju lönlöst, alltså det är så här. Nu liksom ligger vi inte under med 700-0. Och då börjar liksom bara fucka loss helt totalt. Ja. Allting, kolla! Allting bara faller isär. Möt nu någon, nu springer ni båda som idioter där borta. Snyggt! Till Rosales! Så kommer skottet! Åh, oh, vilket skott! Kan in där. Gillet! Oh, det var huvudet på Steven! Och så skottet! Hur kan du
det tar så lång tid att få iväg det? Är det för att jag håller på att springa snabbt eller? Fy fan vilken bullshit. Såg ni eller? Ja. Helt sjukt. Sagt som fingrarna trycker. Fan gillet. Hörnan är skadad nu ju. Hörntagaren. Vad fan ska vi göra? Allvarligt talat. Det här, jag har fan inte spelat dåligt denna matchen. Nej. Jo, så jävla många visar. Kommer vi upp här? Var är hela laget? Varför ligger vårt anfall i knät på oss själva? Fan ska man göra då? Den tittaren... liksom inte. Den frågan får vi lämna över till våra tittare. Vad fan ska vi göra? Ja, och sen så när vi väl får bollen, då har vi liksom så, då ligger vi nästan vid mittfältarna. Och har 7 gubbar kvar att göra, typ. Ja. Jag fattar inte. Är det folk som går ner med sina grymma spelare, eller vad fan är det som händer? Efterblivet är det i alla fall. Lämna en kommentar och en tumme upp på videon. Och sen får ni spana in Figgen, hans kanal finns länkad i beskrivningen. Ja. Så syns vi en annan gång. Hejdå. Hej. Hejdå.